Hallå, hallå och välkomna till The Maze. The Maze Part 1 blir väl det vi kommer göra en till. Jag vet inte hur många det kommer bli. Ja, och nu ska vi gå igenom den här labyrinten. Ja. Ja, och så får vi se om vi hittar till den andra ändan. Ja. Ja, den är avlång som ni märker. Den är bara helt bra. Yeah. Men ja, let the games begin. Ja. Oh. Det är ett creeper hybrid där. Ja, det är tydligt. Vi kan se här. Så, vi får sköta honom. Alltså jag brukar inte gå vilse vanligtvis, men det är skitjobbigt. Men det är väldigt mörkt för dig. Ja, så jag höjer lite. Nu ska vi se här. Alltså jag brukar inte gå vilse, men när man väl gör det, då är det skitjobbigt. Ja, det är det. Annars har jag hur bra lokalsinne som helst, men inte idag. Tänk dig om huvudet igen. Åh, oh, det var skallet. Där är du. Ja, i varje fall vad vet. Du får se fram på det. Ja. Har du en stor utgång en möjlig? Ja, det har jag. Ja just det glömde vi säga, det är jag som har gjort banan, men ändå när man går här så är det rätt att glömma av. Ja, det är så många YouTuber tror jag också. Ja. Nu ska vi se här. Det blir jag. Nu ska vi se här. Ja. Va? Jag hittar ut. Har du? Men. Jag hittar ut. Man fick sköta den. Och det är jag som har byggt den. Jag... ja, jag hittar ut. Bara på några minuter. Jag vet inte. Inte och mitt pris var några bläcksäckar. Det är jag som har byggt den och jag kan inte komma ut. Jag tänkte faktiskt. Så börjar man ner och då kan du vet vi var ensam, så då vet inte vad jag ska gå ensam. Men där, det här är fel, du vet. Jag går till början här nere faktiskt. Det är så himla jobbigt. Ja, det var min kompis nu som ändrade sig, men... Det är skitjobbigt. Jag som har byggt den och jag kan inte ens komma ut. Nu är den bra byggd. Så. Nu kan jag se vad du är. Men du kan nog inte se mig som inte jag. Nej. Nej, jag vet vad du är någonstans. Nej. Jag tappar bort, men det tror jag är ganska självklart just nu. Mm. Men vad sjutton? Det här är skitjobbigt. Jag vet inte om jag har gått här innan, men det kan mycket vara hända. Du är på väg från nu, är du faktiskt, det kan berätta. Just det, åt det hållet var från, sa du. Ja. Då ska vi se här. Det ska det. Det här är skitjobbigt.
Nu är riktigt nära. Ja, då gäller det att jag inte tar fel gång. Ja. Vänta. Hur sjutton byggde jag? Ja, fast... Nej, det blir lite varmare nu faktiskt. Ja. Men nu blir det kallare. Ja, men det gick inte att gå den vägen. Ja, men den vägen har jag redan gått. Eller vart ledde den? Jag har som timla kort minne. Det är kallt. Nej, absolut inte kallt. Ja! Ja, så. Gud. Ja, och det där var The Maze Part 1. Ja då, det vi kommer göra en till labyrint där jag kommer vara med och bygga. Ja. Så faktiskt. Ja, du är på creative. Ja. Oj då, det var jag. Vänta, då får... Ja. Oj. Jag blir inte... Oj, jag dog. Ja. Och det där var The Maze Part 1. Ja, vi hör. Ja. Nej. Var 17. Ja. Det var det. Ja, vi har bara lite problem och... Nej, inte iTunes. Okej. Okay. Så jag nu tångsut iTunes. Som ni ser så gillar jag denna filmen. Ja. Och vi har lite problem med att hitta hur sjutton man stänger av det här programmet. Ja, utan att vi får göra om videon. Ja. Vi får testa av. Men tångsut.